Nu mina damer och herrar, har jag den stora äran att överlämna micken till en av våra absolut främsta ståbar är det inte längre, men underhållare, Ronny Eriksson. Ja, och på Björn har vi Merit Fagerlund. Som jag hävdar är den bästa feminist man kan få för det pris. Vi tänkte just nu kommentera lite grann läget i Sverige. Det är ju fascinerande, men en av de stora politiska frågorna nu senast, det är ju Liberala ungdomsförbundet här i Stockholm, som tycker att vi ska satsa på våra släktingar och få dem döda. Så när man ska kommentera det politiska läget idag så är det bästa kommentar man har sett, det är... Oh, jag orkar inte mer.
vi ska bli räddade utav kavalleriet. Och telefonen ringer om igen. Det är någon som kallar mig i förnamn, någon som låtsas vara min vän. Han vill sälja kattmat och som inte ens har katt. Jag säljer skit i det på en jävligt bra ratt.
fattiga i Sverige. För han slipper visa. Vi ska ta ytterligare en lösning på ett annat problem som man kan känna av. Och det är det här. Alltså jag vet, jag är lite fet. Jag vet. Men till en del så är det världsläget fet. Det är inget skämt. Jag är ett brott med ett gen. Jag menar så läget är. Jag menar i världen och så. Jag menar vadå? Man kanske sitter helt fredigt och dricker sitt te på något mysigt café och så smäller det på och man stryker med. Köpa någonting så smäller det där och så dör man. Det är klart man kan ju alltid bestämma sig för att stanna hemma och dra ner persiennerna och skippa jobbet och bion och vännerna och sitta hemma hela dagarna och bara se på TV3. Insinueras det påstås och tycks att hon lever i lättja och lyx.
Men elakt förtar hon minsann så i ditt hår. För nu ska vi vara, nu ska vi vara snälla. Ja, hon har kämpat för världens barn som har det svårt. Med middagar som är tråkiga och formella. Men det kostar på att vara så ideell. Att man gärna vill kunna sig någon med ikväll. Både Rolex och Gucci och Prada och Chanel. Så nu ska vi vara, nu ska vi vara snälla. Och nu när kristendomen verkar vara passé. Och när dess renommé knappast är någon succé. Och när ogudaktigheten tycks växa sig stor. Och knappast någon tror, då kom Ebba Borstor. Så nu syns kristna världen och kristen etik. I KDs asylpolitik. Hon vill hjälpa människor som flyr ifrån krig. Så nu ska vi bara, nu ska vi bara sända. När hon säger inte låt barnen komma till mig. Men väl gränsläger som hon önskar i ordning ställa. Och hedra din fader och moder är rätt. Men att få hit dem ska bli mindre lätt. Men det finns ju telefon och det finns inte lätt. Ja, nu ska vi vara, nu ska vi vara snälla. Och det här är Dag Hammarskjöld Gerhard Rådh som han skrev någon gång på slutet av 30-talet. Men hit vi var på. Och då hade han en text faktiskt som... Och så här. När hela världen offrar miljon och miljon på krut och kanon har Sveriges nation lotten för försvarsminister men knappt mot försvar. Den blotta vi har man indrar och spar. Försvarskommissionen ett praktverk gett ut med följande visa beslut. Vi ska inte tala om Bofors och Krupp. Nej, nu ska vi vara, nu ska vi vara snälla. Vi var inte med när som krutet fanns upp. Och tror inte det kan smälla. Om fienden kommer från luften till oss. Då gömmer vi oss upp och kan han ej slåss. Och hjälper ej, det kan vi sjunga förstås. Och nu ska vi vara, nu ska vi vara snälla. Då skriver jag en egen melodi, alltså det är en kalliär som jag själv skriver. För vävarna i H.C. Andersens saga, då går konjunkturerna upp. För i våra dagar är de övermaga en ständigt växande grupp. Och vi kan se hur vävarnas barn vänder sin väv utan barbre barn. Men med samma inställd, samma finess. I radio och tv och press. Många stordirektörer är tjejser i dräkt. Fast de själva har illusionerna kvar. Att de är kostymer som passar perfekt till deras repertoar. Men så öppnar de munnen och släpper sitt väder. Tost och sanningen tydlig och klar. Att det slår om med kejsarens nya kläder. På sig och rumpan bar. Att dumheten har sina trogna lakejer. Som intygar glädens prakt. Och som håller med och som jämfara säger. Det kejsaren önskar ha sagt. Och de ljuger bort det och inte begriper. De pyntar väven med fina principer. Och drömmer in både silver och guld. För sin egen. Ja, där står vi i Åkes och svitar om. När han kommer ut ur sin garderob. Vill inte han längre uppfattas som rasister, islamofober. Men den folkhet som han företräder, den är inte folklig ändå. För det står han i kejsarens nya kläder, fast han har tagit folkdräkten på. Och när jag hör Christer Sjögren sjunga Sinatra är känslan jag får ganska lik. Den känsla jag får när jag hör Kinberg Batra prata försvarspolitik. Ja, det är någonting som skaver, det är någonting som stör. Som gör att jag tvekar inför det jag hör. Ja, jag undrar så smått om det kanske är ro.
stor. Ja, jag hör vad hon säger, jag hör hennes prat och hon vill vara alliansfri fri utan fulla skäl. Men om de vinner våld och vi släpper in NATO, kan det vara adjöss och farväl. Ska Sverige vara utgångspunkt för NATOs räder, så kan vi nog ha en tur på något sätt. Och vi står där i kejsarens nya kläder och inte som på klätt. Kanske med handen som berättade att när han var liten så hade de skidtävlingar hemma. De hade inga pengar. Så den som vann, han fick önska en kniv. Visst är det ungefär på den nivån. Vi önskar att NATO kanske inte skickar hit kämpa. Nu kommer vi ta en sång som faktiskt en allvarlig sång. Den sanden utställde sig för 4 år sedan. Jag och min fru och så hans fästmö. Och deras hund var och skulle plocka hjortron på en myr innan. Och då kom det. Frugan och jag, vår sonas fest. Molly, deras golden retriever. Vi åt en dag hemifrån. Packa in oss i bilen och tog oss en tur. Vi kör en 7-8 mil inåt landet. Och Norrby var så full av iver. När vi stannade till och parkerade vår bil och klev ut i Guds sköna natur. Och himlen var blå och vi hade med mackor och kaffe i konten. Inga mörka mål fanns att se som hotade vid horisonten. Och vi hittade efter en stund den stigen som vi ofta hade gått för om åren. En matsäck och hinkar och hund var det kvar och tillvaron var helt okej. Stigen den för oss fram genom skogen, den slingrade sig genom snåren. Över en grusås och över en kam, och myrlandet öppnade sig. Och himlen var blå och vi hade med mackor och kaffe i konten. Och inga mörka mål fanns att se som hotade vid horisont. Och myren var full utav bär som var mogna, dofter av sötma och syra. Och Molly full karriär tunga runt där på myren i Ystervallé. Vi plockade och höll lite upp för en kärlen var fylla och vi alla fyra. Vi fick oss en macka och tog oss en gång. Och Molly fick leva på steg. Och himlen var blå och vi hade med mackor och kaffe i konten. Och inga mörka mål fanns att se som hotade vid horisonten. Så vi la oss i mossen och låg där i solen och ingenting fanns det som större. Men plötsligt vi såg hur Molly blev ängslig och olusten trängde sig på. Ett muller kom ovanifrån och vi frågade oss om det var åskan vi hörde. Fast himlen var blå, men då sa vår son: jag tror det är värre än så. Det som låter är högt i det blå.
hans fästmö Borg. Hennes gårdar trivas. Vi tog oss iväg därifrån och i bilen sen välde känslorna fram. En gång var vi neutrala med fnaskandet som vi numera bedriver. Vi säljer oss till den som bäst kan betala. Ja, det får en rådnadskan. Himlen var blå och vi hade med mackor och kaffe i konten. Inom oss så kunde vi se hur bomberna föll där vid fronten. Ja, himlen var blå och vi hade med mackor och kaffe i konten. Men inom oss så kunde vi se hur bomberna föll där vid fronten. Från början med Erik Hagelas, någon som känner till den. Fantastiskt fin låt som jag hörde en inne som när jag var ung så bodde det en hemma som hade på med den här låten. Jag tyckte den var så vacker. Men den var på finska så jag förstod inte vad jag sjöng. Jag spelade in det på band och så var det så att jag hade det bandet och så kom jag på när det kom på datorn, det här översättningsprogram. Så tänkte jag, ska vi försöka få fram vad han sjunger? Då gick inte översätt från finska till svenska, från finska till ungerska. Jag skrev in hans text som jag tyckte han sjöng översatt och fick det på ungerska. Nu är det mycket kunnigt att förstå det. Då kan man översätta från ungerska till franska. Och så från franska till engelska. Och så från engelska till svenska. Och det här var den texten jag fick ut. Hej Karriärs, att ni har drått om sjunger den texten. Jag tog en sväng på stan. En missmodig som fan. Det kändes som jag nästan hade tänkt i hopp. Jag tänkte på all nöd och krig och våld och död som finns när plötsligt någonting gav mig hopp. Kärlek brände jag på domningar i foten. Skulle på löpsedeln till dagens Aftonbladet. Kan hända sorgligt men jag tycker tvärt emot den. Något med nyheten det gör mig jävligt glad. För tiden är så turbulent så finns det inget värre som har hänt i världen. Är det helt okej för mig? Shalom med ränder jag fått toppningar i foten. Är inte det helt underbart så säg? Där kunde ju ha stått och NATO eller något. Om hur vi nu ger upp vår alliansfrihet utan någon debatt. Bara därför att allt ska göras hemligt och diskret. Chaperell, jag får domningar i foten. Jag slipper lägga sönder till mitt sovmake. Nu kan jag glömma alla hemska hoten mot vår miljö, alla bomber i Irak. Och Israel, de tycks ha skrotat sina planer att utrota barn i Gaza-kamrarna. Halleluja! Shalom, Perrell, jag får domningar i foten. Visst är synd, men det är sånt som man kan ta. Shalom, Perrell. Jag har fått domningar i foten. Ifall det är en händelse av största vikt. Kan det finnas lite hopp för våra kloten. Vi kan se framtiden an med tillförsikt. Och ingen ekonomisk kris utan oss på något vis. Och ingen annan gånger skapat en rubrik. Jag har fått domningar i foten. Vi ser underbart med fri journalistik. Men visst är det var så att jag och vänner gjorde en show på Skala Teatern. Vi hade premiär och skulle komma lite från Aftonbladet och recensera den. Han kom aldrig. Och sen fick vi då veta att han kom på väg dit i taxi, sa han. Han hade ringt från redaktionen och sagt att du vill inte åka för att det ryms ändå inte imorgon för att det hänt en stor grej. Och det var det här. Charlotte Perrelli hade fått vänta barn, man hade fått somnare på en hel sida så det skyldes inte att några försökte sig på att göra en ny föreställning.
inte avstå jag av under det här, men... Ja, kan jag det? Jag skulle säga om den då. Ja, det är helt enkelt den. Ni som har varit med ett tag vet att ni känner igen den här Fixing to Die Rag. Det är den som är utgångspunkten. Den här. Ja, och så tycker jag att vi... Det där med att tacka oss och vi vet den. Den här mat, det tycker vi är skit i det. Ni som inte längre gillar den välbekanta vardagsrunken. Nu är det dags att packa trunken och dra iväg någon annanstans. Ja, nu har vi världens chans. Så vi säger hejsan grabbar, är ni klara? Ja, vi har en sån pappa. Vi ska på världsturné. Och vi säger sassa, brassa, mandel, massa, det är coolt som fan. Vi åker med eget chartrat plan till Afghanistan. Man och mod och morskemän finns i Svea rike än. Men sen 1809 har bara vi haft krig på bio. Och skjutit på någon pappfigur. Men nu är det våran tur. Så var det sig hejsan grabbar, är ni klara? Jajamensan, pappa! Vi på G, vi ska på världsturné. Ja, vi säger sassa, brassa, mandel, massa, det är coolt som fan. Vi åker med eget körtrat plan till Afghanistan. När vi sedan kommer fram, då får vi hjälp av onkel Sam. Vi är med i samma lag som dem. Och de har stora bomber som de kan bomba landet med. Så att det blir fred. Så säg hejsan grabbar, är ni klara? Jajamensan, ska på världsfred. Och vi säger sassa, brassa, mandel, massa, det är god som fan. Vi åker med ett chartrat plan till Afghanistan. Sen blir det fred och sen kan vi tvinga fram demokrati. Och sen så blir det kramkalas och amerikanerna får gas och olja som avskedsbestämd som tack för det som hänt. Så säg hejsan grabbar, är ni klara? Jajamensan, pappa ska! Vi på G, vi ska på världsturné. Och sen sassa, brassa, mandel, vassa, det är god som fan. Jag är ett eget chartrat plan till Afghanistan. Om vi sen har kört oss bra, ja då kanske USA gillar vårat resultat och vi kan få bli med i NATO. Så våra grabbar får en chans att låta åka utomlands. Så det är sen grabbar, är ni klara? Jajamensan, pappa ska! Vi på G. Vi ska på världsturné. Och vi sassa, brassa, mandel, massa, det är coolt som fan. Vi åker med eget chartrat plan till Afghanistan. Visst kan krig vara obehagligt. Och som dör, det är obehagligt. Men med den senaste tekniken slipper man att skåda liken. Men krig blir mycket skönare. Det kan dröja.